Varmt välkomna ska ni vara till en väldigt, väldigt känslosam video idag faktiskt. Det är djur som säger farväl till deras ägare. Sandra Eklund ska vara dagens shoutout och vill ni hamna här, bara kommentera det i kommentarsfältet. Och en annan sak jag vill att ni kommenterar i kommentarerna är hur många tummar upp finns det när ni har tummat upp på dagens video. Kommentera det i kommentarsfältet. Och vill ni se ännu mer content med mig här på YouTube så har jag faktiskt en till YouTube-kanal. Den heter Mordkanalen, det är en true crime-kanal. Massa spännande videos. Fall från hela världen, kolla in den kanalen, länk nere i beskrivningen. Er support betyder så mycket. Men nu hörni, luta tillbaka, nu kör vi igång denna otroligt tragiska video på en gång. Först ut så har vi Jon, och Jon var med i Irak, han var med i militären där och under en attack så förlorade han faktiskt livet. Han hade en hund vid namn Hawkeye. Hawkeye var alltid vid Jons sida, de stod varandra extremt nära och de hade varit bästa vänner i flera år. Och när Jon förlorade livet så tog det väldigt, väldigt hårt på Hawkeye. Ni ska få se på klipp från begravningsceremonin, där kan man se hur Hawkeye lägger sig vid kistan. Han lägger sig platt på marken och visar sin sorg. Han ligger där helt orörlig, han sover inte men är i djup sorg. Hunden förstår alltså vad det är som pågår. Alltså otroligt tragiskt att se. Alltså, han bara ligger där på golvet under begravningsceremonin. Rör sig inte, bara ligger och liksom sörjer. Efter begravningen och efter att allt var över så adopterades Hawkeye till en ny familj som redan hade hundar och han blev väl omhändertagen. Men sorgen tog hårt på honom. Hur undviker man otur i vardagen? Jag har lösningen på det. Och det är att du behöver enbart tumma på dagens video, då kommer du se, du kommer få lycka framöver. Missa inte chansen, för alla vill väl ha tur, och vad händer egentligen om du inte tummar upp? En annan hundhistoria, och den här utspelar sig i Turkiet, och det var hunden Cesar. Cesar var en terrier och han förlorade sin husse. Och under begravningen så ser ni själva att man kan verkligen se hur Cesar sörjer. Men efter begravningen så adopterades Cesar av Cesars husses bror, så det var liksom ändå familjemedlem. Men det de upptäckte, det var att Cesar varje natt rymde från deras hem. Och vet ni vart Cesar begav sig? Till begravningsplatsen där hans husse hade begravt. Där gick då Cesar runt, han rullade sig runt i jorden, han spenderade mycket tid och han sörjde helt enkelt att han hade förlorat sin bästa vän. Och det är så här, man kanske inte tänker på att djur känner och tänker som vi människor gör, men det gör de uppenbarligen. Nu till papegojan Sinbad, och det här är en papegoja som förlorade sin ägare. De hade haft en väldigt, väldigt stark och nära relation under 25 års tid. Det var en äldre dam som här, ni ska se på klipp, ligger på sjukhuset och det är i hennes sista skede. Och visste ni att papegojor är extremt intelligenta, och papegojor tar faktiskt sorg mycket hårdare än andra djur, alltså även mer än hundar och andra sällskapsdjur, så tar papegojor sorg och bortgång det väldigt, väldigt hårt. Och i vissa fall så skriver till och med veterinärer ut antidepressiva. Men i alla fall, i det här fallet, Sinbad är på sjukhuset med hans bästa vän, och den här damen som håller på att somna in säger och viskar till Sinbad att jag älskar dig. Och det är otroligt tragiskt, och vanligtvis var Sinbad en väldigt pratsam papegoja. Men han förstod läget och var helt tyst för att visa sin sorg och medlidande till den här situationen helt enkelt. Han snart skulle förlora sin bästa vän, så var han helt tyst, fanns där vid hennes sida ända ut i det sista. Han tog farväl. Robert Gonzalez, ursprungligen från Vietnam, han hade fått reda på att hans njurar hade lagt av och han var inne i slutskedet. Han hade tidigare jobbat med hästar under väldigt, väldigt många år, och hans sista önskan, det var att få träffa de här hästarna
som han hade haft väldigt starka band till, och han hade tidigare hjälpt handikappade att rida, umgås med hästar, träna med hästar och så vidare. Så hans sista önskan var i alla fall att en sista gång få se dessa hästar. Så sjukhuset anordnade en säng i närheten av där hästarna var, en sjukhussäng, och hästarna kom dit och nosade, luktade, gosade med Robert en sista gång, och de förstod vad det var. De var där vid honom, vid hans sida, och det var ett väldigt, väldigt känslofyllt ögonblick. Robert tog farväl till sina älskade hästar. Okej, nästa historia kommer från Peru. Det var en man som hade slagit sig rejält i skallen och fördes till sjukhuset. Men det var inte bara han som fördes till sjukhuset, utan även hans två hundar som var extremt oroliga. De följde med in i ambulansen, de följde med, de hoppade upp och visade att de var där. De var väldigt, väldigt oroliga. De älskade sin husse, och det visade gång på gång att det var i närheten medan han fördes in på sjukhuset, och de lämnade aldrig hans sida. Och det är faktiskt oklart om den här mannen överlevde skallskadorna, men det vi vet det är att hundarna aldrig lämnade hans sida. Och nu över till Rotterdam, och det var Mario, 54 år gammal. Han hade drabbats av cancer, en väldigt ilsken variant, och han hade under de senaste 25 åren jobbat på ett zoo inne i Rotterdam, och han hade haft väldigt, väldigt starka band, framförallt med girafferna. Och hans sista önskan var det att han skulle få träffa och spendera lite tid med dessa giraffer, hans bästa vänner som han hade spenderat alltså de senaste 25 åren med. Och alltså varje dag umgåtts, alltså tagit hand om dessa giraffer. Så banden var väldigt starka, och sjukhuset anordnade så att sjukhussängen kunde vara på plats så att girafferna kunde komma upp och ta ett farväl. Girafferna la huvudet på Mario, gosade, pussade, och det fick sig ett fint farväl innan Mario somnade in. Abraham Martins, bara 21 år gammal, han förlorade sitt liv. Det var nämligen så att han bodde hemma med sin familj och sin älskade hund Jax. Och Jax tog inte alls bortgång bra. Efter att Abraham hade förlorat livet så blev Jack otroligt deprimerad. Han började bete sig på ett annat sätt. Och familjen hade skapat en liten minnesplats inne i huset där man kunde gå och tänka på Abraham, men sörja och så vidare. Och där låg Jax, alltså hunden, hans hund, i många, många timmar varje dag. Bara låg och tittade på minnesstunden. Så att hunden hade en stor, stor sorg inom sig. Det var så nära, bästa vänner, umgicks jämt och hade väldigt, väldigt starka band. Så det tog väldigt hårt på Jax när Abraham väl hade somnat in. Nu över till Indonesien och Kelly. Kelly var en man som hade haft en katt, och de hade stått varandra extremt, extremt nära. Tragiskt nog så en dag somnade Kelly in, och det här tog katten inte, alltså det tog hårt på katten om man säger så. Efter att Kelly hade begravt så försökte familjen att adoptera katten, men det lyckades ingen att göra, för att katten, den enda plats som katten ville befinna sig var, det var på gravplatsen. Katten mjauade, skrek, rullade runt på platsen där Kelly hade begravts och spenderade exakt varje dag under ett helt års tid på begravningsplatsen. Och katten hade en stor sorg inom sig. De hade haft väldigt, väldigt starka band och ville inte släppa taget om Kelly. Alltså, mitt hjärta går sönder. Herregud, förstår ni vilka band dessa djur har haft till deras ägare? Stuart Hutchinson hade haft en fransk bulldog som hette Nero. Stuart tragiskt nog drabbades av hjärncancer, men han lyckades faktiskt att kontrollera cancern under hela 8 år. Han fick leva ett relativt normalt liv, och under alla dessa år så hade Nero vid sin sida. De var bästa vänner, de gjorde allt ihop, de hade väldigt, väldigt starka band. Och Nero var vid Stuarts sida ända in i det sista. När det var slutet på Stuarts liv så låg Nero vid sidan om honom och fanns där. När Stuart väl somnade in så tog det bara 15 minuter innan Nero också somnade in.
Han dog på grund av hjärtekross. Han bara helt enkelt stängde av när han insåg att Stewart hade somnat in. Så somnade även Nero in. Förstår ni? Alltså gud, jag började nästan gråta. Det är så otroligt, otroligt hjärteskärande. Alltså jag... De banden där dessa bästa vänner hade, det var rejält starka band. Så förstår ni att utan, alltså det var inte att Nero var sjuk eller att det fanns någon orsak till att han skulle förlora livet den dagen, utan av hjärtekross. Han kände helt enkelt att han inte kunde leva utan Stewart. Det, mina damer och herrar, var en otroligt känslosam video. Alltså jag får gåshud av att tänka på alla de här situationerna. Jag hoppas att ni tyckte om dagens video. Skulle ni vilja se en video då det är tvärtom, att det är, man får se hur alltså de som äger djuren reagerar på att deras djur förlorar livet, kommentera i så fall det i kommentarerna. Tusen tack för att ni tittade idag. Glöm inte att tumma upp för lite extra tur i vardagen och ge lite kärlek till mig. Det skulle göra min dag lite bättre. Så, eller mycket bättre. Vi ses snart igen med en ny video här på kanalen. Ta hand om mig så länge och glöm inte att kolla in mordkanalen för ännu mer content. Har ni inte ens kollat in kanalen så har ni mycket spännande som väntar. Det var det. Ha det bäst.